Tjena tjena, Asagi här. Nytt avsnitt av Talkshow. Har ju blivit en del badminton-videos på senaste tiden. Och det var länge sedan jag gjorde en video där jag pratade. Det var senaste talkshowen, det var väl en månad sedan eller något. Jag börjar göra såna här videos mer sällan, så jag blir mer och mer nervös. Jag måste komma igång, få mitt flow igen. Men, har några punkter jag tänkte gå igenom. Får vi se hur det blir. Kom precis hem från engelska. Jag har ju läst den på flexibel distans, så den är kvällstid. Så det är på kvällen mellan 5 och 8. Käka en Ellis också när jag kommer hem. Fy fan, det är så jävla fint. Det är, jag skulle fan säga att det är lika gott som man brukar, alltså. Det är så jävla fint. Jag brukar käka det typ måndagar när jag är på väg hem från plugget. Men det var inte det jag skulle prata om. Utan idag på engelska, vi har ju så här att vi ska läsa igenom ett visst antal texter så här innan lektion. Sen under lektion så ska vi prata och diskutera i grupper då, vad texten handlar om. Och sen är det alltid så här frågor. Och så idag var kapitel om typ food and health. Så här, ja, lite av protein. Det var lite olika texter. Men så här, i alla fall, och hälsa och mat. Och var vi indelade, vi var bara 5 stycken idag. Men i alla fall, då var jag indelad med en grupp med en kille och en annan tjej. Och tjejen pratade om att hon hade en sjukdom som gjorde så att hon, så här, hennes kost var väldigt speciell och annorlunda och så här. Ja, food and health, det är så här beroende på liksom person till person. Det är där vi pratar om dieter och sånt också, att det är liksom det du som får känna efter vad du liksom klarar av. Och liksom någon hade pratat, så jag, fan, jag håller liksom med dig, eller jag känner igen mig allt det du säger, för jag lider av ulcerös kolit. Och hon bara, ja men det är jag också. Så det var rätt sjukt att, för det är inte ofta jag stöter på någon som lider av samma sjukdom som jag, så man kan prata lite om det. Och vi har läst samma kurs och sitter i samma grupp. Så jag tyckte jag var sjukt, jag vill bara nämna det att it's a small world. Så började vi prata, vi fick en rast sen. Så då pratade vi liksom hur det var. Och så hon hade, hon var liksom, vad ska man säga, jag blev ändå så här insjukna liksom, kanske för runt 7 år sedan skulle jag tippa på. Och det här var hennes andra år, så att hon var lite, vad ska man säga, i det tidigare stadiet på sjukdomen. Så jag pratade lite, ja, liksom hur det var att leva med det, och att liksom det blev bättre fast man mådde. För det sa också att liksom det syns ju inte på en. Men jag sa det också, nej, det är ju det som är, alltså, det är ingen som ser hur dåligt du mår liksom. Jag kommer prata om, jag vill göra så här en video där jag pratar om liksom min resa liksom. Men jag har sagt det länge nu, men jag måste komma i rätt mode, och tänkte jag prata om det så att det blir ordentligt. Men liksom, ja, att det liksom, det blir bättre, tror inte det. För jag sa också redan 2-3 första åren när jag drabbade eller insjuknade, fy fan, verkligen de mörkaste åren i mitt liv. Alltså jag mådde sjukt jävla dåligt, bara psykiskt och fysiskt. Jag mådde jättedåligt. Men nu är jag ju typ frisk. Eller frisk är jag inte, för en autoimmun sjukdom som man kommer aldrig bli fri från det, men nu klarar jag av att leva som normal människa i alla fall. Men nu tar jag medicin och sånt. Men det kan jag prata mer om sen. Men det var i alla fall sjukt att vi leder av samma sjukdom som ändå är rätt så ovanlig. Den blir ju vanligare, men det är ändå inte många som blir drabbade. Så det var en rolig coincident. Eller rolig, det var det absolut inte. Motsats till rolig. Orolig. Nej, det är inte. Och alltså, parkering i Örebro, det är ju ett skämt. De har tagit, som alla vet, som jag har sagt, de har tagit bort den stora parkeringen med mig. Så nu finns det en till stor. Men den är jämnt full. Så liksom idag, varje gång jag kommer, så står det alltid typ 3 bilar efter vägen där som man inte får stå.
Så liksom jag blir så jävla förbannad varje gång. Fullt efter gatorna, överallt, exakt fullt. Och sen när de stänger av på stora gatorna, så att säga, för att de ska gräva där också. Så jag, fy fan, jag blir så triggered. Jag vill typ skalla huvuden genom fucking ratten på bilen. Jag är så jävla förbannad. Och datumparkering på sommaren. Really? Nej, ja. Varför har man det? Det är, jag förstår att man har på vintern och ska ploga. Varför i helvete har man det på sommaren? Så här, typ så här, ojämna veckor onsdag 9-13 får du inte stå liksom på en sektion. Sen är det typ tisdagar. Det är fucking varenda jävla, eller dag i veckan på, efter hela vägen. Och det kan man ju förstå, så att det inte är alltså samma tid så ingen får stå. Men alltså, varför har man det på sommar? För jag kan förklara det för mig. Vad behöver du underhålla? Det finns ingen grus, för det kör du bort efter vintern. Vad fan ska du göra? Plocka upp skräp? Jag fattar inte. Helt jävla orimligt. Men det ska ändå mer parkeringsplatser. Det är ett skämt. Fan att Miljöpartiet blir kvar i riksdagen. Triggered. Men det är så jävla. Och sen liksom när polare kommer hälsa på, då ja, får de leta. För som nu ställer jag bilen. Ja, det spelar ingen roll att säga, för ni vet inte vart det är. Men liksom kanske så här 500-600 meter bort liksom. What the fuck? Liksom fullt överallt. Jag fattar inte. Jävla Örebro, det är ett skämt. Nej, fan. Bil ska man inte ha, tydligen. Och köpte ju ett spel av dem som är typ det första, tror jag, köper sedan typ COD i vintras. Eller jag köper något annat PS4. Som inte, ja, för sig Fortnite där, men det är väl gratis. Men NHL 19, som jag trodde PK Subban, men det här är svenska framsidan med William Nylander. Och det här är sjukt jävla kul. Så det kommer nog göra videos om. Både lite Ultimate Team. Och det finns ett nytt spelläge, det är The Ones typ. Det liksom spelar på så här en sjö typ. Så här tre mot ett mål. Så det finns ett rankingsystem, asfränt. Sen kan man låsa upp liksom kläder och grejer till spelarna där. Så där tänkte jag lägga upp lite videos. Sen får jag se, jag gjorde ju ett lag på NHL 18. Som blev rätt så populärt här för mig. Så jag funderar på om jag ska göra det på 19, men jag vet inte om jag orkar det. Men jag tänkte köra lite allt med Team of Ones i varje fall. Men NHL 19 är sjukt jävla kul. Så jävla taggad på att NHL-säsongen drar igång snart. Det är ju försäsongen nu typ. Sjukt att Erik Karlsson blev draftad till San Jose. Fan vad kränkt jag blev. Förstörd av videon som han la upp. Eller videon. Hans pressmeddelande. Fan, han inte ville byta klubb egentligen. Han typ började grina. Fan, dåligt åt då, inte hålla kvar. Jag fattar inte. Och så gick han till San Jose. Fan, inte det jävligt tråkigt lag egentligen. Kan det inte gå till något bättre? I don't know. Jag har typ aldrig sett San Jose spela. Men det är väl bara jag. Men nej, riktigt tråkigt. Sen läser jag Henrik Zetterberg på slutet också. Ryggproblem. Fast han var ju ändå, jag tror han var 37 eller 38 så. Så det var också tråkigt. Och sen har ju en annan jättestor trade är ju John Tavares, har gått från Islanders till Toronto. Det är också sjukt stor. Han var ju deras franchise. Han har spelat där sedan han blev draftad. När fan var det? Det måste vara länge sedan. 2009 kanske. Men jag är så, som sagt, sjukt taggad på NHL-säsongen och att lira NHL också. Riktigt roligt. Badminton. Jag lirar ju badminton nu och börjar spela rätt så mycket. Ni ser så här, så ser ni racket. Det står vid dörren där. Där. Så jag börjar lira. Det blir typ 3 gånger i veckan nu, senaste veckorna. Så det är skitkul. Ska lira imorgon med Möller, ska lira på förmiddagen. Så det blir svinkul. Sen lirar jag liksom både söndag, lördag, söndags. Sen onsdag innan det och ja, lördag, söndag.
Det är skitkul. Jag lirar mycket med Fredde framförallt, Emil och sen Mulle lite grann. Men det är sjukt jävla kul alltså. Men det fan, har så jävla dålig kondis. Det är helt sjukt. Det märks att man bär på typ 20 extra kilo. Jag väger typ 90 pannor. Jag väger, kommer ihåg när jag körde 5-2-dieten. Då vägde jag 69. Gick jag ner till. Det är lite skillnad. Fast det var väl typ inte jättelänge sedan. Kanske var en 3 år sedan kanske. Så det märks alltså, om du jämför med typ Fred och Emil. Jag har jättemycket sämre kondis. Om ni tänker på det, kolla på videon sen. Jag är helt blöt av svett. Och min tröja, visst man kan ju svettas olika mycket. Men om min tröja är helt, den är genomblöt. Sen typ Fred och Emil, de är inte ens svettiga. Men det är skitkul. Vi bara lirar mer. Men det är så jävla jobbigt. Jag är helt förstörd. Typ några gånger har det nästan blivit mjölksyreförgiftad. Jag typ känns som att jag får hetta i huvudet och nej fy fan. Men det, nej fy fan, det är så jävla kul. Men det som är både bra och dåligt är att jag blir sjukt jävla träningsinriktad när jag lirar. Jag vet inte, jag blir där lite när jag typ lirar spel och sånt, men inte alls liksom som när man lirar någonting fysiskt. Det är så sjukt tävlingsriktat, så jag blir så förbannad när jag förlorar. Så racket, då har jag redan typ, har jag slog i backen. Så att, ja, racket blev lite böjt så här. Så jag försökte böja tillbaka, men det är jävla skrev kostar 150 spänn, eller racket. Så jag vet inte, får köpa ett nytt kanske. Men det blir verkligen så, för jag sa det till Fredrik, alltså, hade vi liksom spelat själva, då hade jag suttat racket i väggen för länge sedan. För då sist vi, jag och Fredrik, gick det så jävla dåligt. Han vann typ hur jävla stort som helst. Och så jävla förbannad. Men det är, ja, som sagt, men det är kul att glöden finns där. Man kommer ihåg sen när man spelar typ så här, hockey och fotboll och sånt. Så här, det är kul. Glöden finns där. Synd bara att man är så tävlingsriktad när man är så jävla dålig. Spelar hjälper det inte. Men som sagt, badminton, fy fan. Stört kul. Taggad på att lira imorgon med Mull, fy fan, ska jag spöa. Sista punkten jag tänkte prata Justice League. Filmerna. Eller filmen, det är DC Universe. Att Henry Cavill har slutat som Superman. Jag bara, what? Jag läste den, hur fan? Sen har han såhär scheduling conflict, han ville väl göra något annat. Sen idag, eller igår, läste jag att Ben Affleck också skulle trycka som Batman. Jag bara, för det finns ju folk som säger att han är dålig som Batman. Jag tycker han är svimbra. Som spelar en gammal, sleten Batman. Jag bara, fan, då kommer de lägga ner. Finns det ingen anledning att fortsätta. Liksom varför, som jag och Fredrik pratade om, varför liksom vill man inte vara Superman? Jag kan ju förstå att det finns många skådespelare som inte liksom vill bli ihågkomna för en speciell roll. Men det är också så här, det jag tänkt på, det är fan lite själviskt ändå. För jag menar, de livnär sig på att vi gillar det de gör. Alltså annars, skådespelaren inte spelar in någonting, han kommer ju försvinna liksom. Så jag tycker att det är jävligt själviskt, tycker jag, inte liksom ställa upp för fansen som älskar typ superhjälte eller de filmerna. Jag tycker det är jävligt dåligt. Och varför skriver man inte kontrakt på ett visst antal filmer? Eller ja, det gör man väl i vanliga fall. Men i just det fallet. Så jag menar, förstå, vad heter han? Hugh Jackman, hur länge spelade han Wolverine? Då är typ 17 år. 18, tror jag, från 2000 till... Ja, men säg 17 år. Det är dock inte riktigt samma sak kanske. Men ändå, bara, fan. Ja, många hatar ju Justice League, men fy fan, det var en helt magisk film. Om ni liksom inte gillar den eller inte har sett det, kolla på scenen när... Ja, det räcker, jag vill inte spara, men det räcker nog om ni söker Just Leave Fight Scene, tror jag. Inte slutscenen bara, men... Det är liksom den enda live-action-filmen som har liksom fångat en comic book fight. En riktig comic book. Alltså som inte är liksom... Vad säger man? Restricted. Jag vet inte vad jag ska förklara. Sjukt episk fight. Ni kommer fatta vad jag menar när ni ser den.
Så ja, det är bara RIP DC-filmer nu för din. Eller från och med nu menar jag. Förstår henne, man liksom... Alltså Tom Welling kommer ju alltid vara Superman. Men när man liksom kommer in i rollen med Henry Cavill då bara... Nej, about that. Fan, gör det för fansens skull, för fan. Gör det för min skull. Och sen såhär Gal Gadot såhär. Jag tänker det, så hon tar över Justice League såhär bara. Det är ju såhär, Wonder Woman är typ den bästa karaktären men hon skulle inte passa. Alltså, de kan liksom inte ändra allting. Liksom från komiken, det funkar inte så. Det är därför jag hatade... Vad heter den? Captain America Civil War, bara för att det var typ såhär... En promille av alla som egentligen skulle ha varit med i fighten. Och folk som bara åh men den är så jävla bra, så episk fight med typ Ant-Man och Spider-Man och sen... Man bara... What? Har han läst comic-boken 1000 gånger bättre? Det är helt orimligt att... Liksom ingen från X-Men är med. Det är... Trams. Det var det. Och det är samma sak med Justice League, de kan liksom inte ändra, det kommer bara bli skit. Nej, jag är nojig för det där. Och jag menar, visst, de ska väl byta ut Superman antar jag. För jag hoppas inte de kommer skriva, förstår de skriver bort. De skriver bort Superman och Batman. Då är det Wonder Woman, som är ändå så här, hon kan ändå stå på egna ben. Sen är Cyborg, det är bara, det är nobody när man tänker liksom som karaktär. Han passar in i Justice League, men som ensam. Förstås skulle det komma en film om han, man bara... What? Det kanske gör det, inte fan vet jag. Och liksom Flash, som jag tyckte, vad heter han? Ezra Miller, tyckte jag var helt värdelös. Vem fan har vi mer? Aquaman. Ah, okej. Okay. Det kommer väl i en film förresten, det kommer, har väl premiär nu, eller snart tror jag. Men det är liksom, det är ingen så här ledar-Batman. Han är ju stenhård, för han är ju liksom ledaren för Justice League, fast han är så här mänsklig och typ lika sårbar som vem som helst. Så nej, jag vet inte fan hur det går. Det blir ju spännande att se hur de gör. Faktiskt. Det var sista punkten jag hade i alla fall. Tror jag fått med allt som jag ville prata om. Som sagt, nu ska jag fan lira NHL snart. Se om det blir någon video eller något. Ladda upp imorgon, ska jag spöa Möller i badminton. Oh, precis, det var allt. Ja, men ha det gött i alla fall. Tack för att ni kollade. Så hörs vi i nästa avsnitt. Ha det.